man ju nästan till det. Ja, okej. Ja, armarna ner, kan du fan inte ha? Nej. Ah, så det här blir Idag skulle jag ha varit i Växjö i Småland. Men det stället jag skulle ha varit, det heter Arabby. Och uppenbarligen är det så att om man är svensk och har något att säga och gärna jämför grundlagen och regeringsformen vill säga detta vid en allmän sammankomst, då får man inte samlas och säga något på ställen som heter Arabby. Det är åtminstone det jag har fått veta, att så är det i Växjö. Men man kan ju säga att om jag kom till Småland för att prata med någon fattig bonddräng som lever ändå, då skulle jag nog ha upptäckt att det finns inte så många bonddrängar i Småland längre. Det finns antagligen flera folk som aldrig någonsin har arbetat på något lantbruk eller har arbetat överhuvudtaget. Och det är lite synd. För om det är så att det finns väldigt många människor som inget jobb har och som inget gör, och det bara finns ett fåtal som jobbar, då kommer det att bli svårt att få mat. Och jag undrar lite grann hur Sverige och svenskarna har tänkt sig det kommer att bli den dagen ganska snart, där det finns många fler folk i Sverige som inte jobbar. Och det finns inte särskilt många folk som jobbar. Hur kommer då Sverige att se ut? Antagligen kommer Sverige att se ut ganska illa. Det vet jag därför det finns ganska många länder där det är ju så. Och de länderna är inte så bra att leva i. Så det är ju lite sorgligt kan man säga. Vad som också är sorgligt är att polismyndigheten i Sverige har redan kapitulerat. Det är en undersökning som blev gjort att då man testade män i världen. Och den visade att finska män är de mest maskulina män i Norden. Och svenska män är de mest feminina män i hela världen. Jag vet inte om det stämmer. Men man måste ju ändå säga att än så länge är det prick i ögat om man ser på att det har tagit ungefär 1000 år att bygga upp Sverige och det bara har tagit ungefär 40 år att förstöra Sverige. Och då kan man säga, ja men kvinnor har ju också ett ansvar för det. Och till det var jag säga, jo det är sant, för vi vet ju alla att det är ju kvinnor som går i krig. Det är ju kvinnor som blir poliser och det är kvinnor som är soldater i krig. Eller hur? Så det är klart, det finns ju jättemånga man kan ge liksom ansvaret för det här. Och det är klart jag skulle kunna peka på den stora svensken, den tidigare svetsare eleven Stefan Löfven. Men om svensken verkligen vill se vem som har ansvaret för att Sverige på bara 20-40 år har gått åt helvete, då behöver bara svenska Svensson titta i spegeln. Och därför är det lite som Sisyfos att jag överhuvudtaget gitter komma hit och prata. För om man vill ha sitt land förstört, om man vill ha att ens barn blir våldtagna, förutmjukade, överfallna och mördade, då kan jag ju inte hindra det här. Om det verkligen är det man vill, då kan jag inte stoppa det. Och det verkar ju som att det är vad svensken vill. Annars skulle svensken väl knappast genom 40 år ha röstat på partier som har tillåtit att just det här händer. Men det gör svensken.
Och därför kan jag säga att det är ju mycket enligt vad man kan beskriva den nutidiga svensken som att polisregionen syd, de tycker att jag får bara församlas och yttra mig på ställen där det inte finns några människor och där det framförallt inte finns några människor som blir arga när de hör vad jag säger. Och det är en mycket, mycket speciell uppfattning av vad yttrandefrihet är. Eller sagt på ett annat sätt, det är inte yttrandefrihet överhuvudtaget. Yttrandefrihet är nämligen att man får säga något nära folk som inte gillar att lyssna på vad man säger. Om de har ett problem med det, ja då får de ju gå sin väg. Och det är därför att vi kommer nog omlägga vår taktik något här i Skåne. Därför vi vet ju att Skånepolisen älskar de som är våldiga. Skånepolisen älskar mördare och våldtäktsmän. Och Skånepolisen hatar de som håller lagen och som yttrar sig lagligt. Det gillar Skånepolisen inte. Och därför finns det kanske inte så mycket idé i att ha allmänna sammankomster längre i Skåne. Det är nog mycket bättre att jag utan att berätta det för någon åker in i Rosengård och bränner lite böcker där. När jag tycker det är bra. Och jag kan berätta att jag tycker det är bra varenda dag. Morgon, middag och kväll tycker jag att det är jättebra att bränna Koran i Rosengård. I Arabby i Växjö, i Söder i Helsingborg och även här i Koppargården i Landskrona. Det finns ingen tid överhuvudtaget där jag tycker det är dumt att brinna böcker de ställen. Jag tycker bara att det är bra. Och eftersom Skånepolisen gör allt vad de kan för att hindra att jag gör just det som är lagligt i Sverige, då kan jag ju bara visa att Skånepolisen inte bara gillar våldiga människor, men också är ganska värdelösa. Och när jag säger att de är ganska värdelösa menar jag inte det här att de gillar mördare, våldsmän och våldtäktsmän och så vidare. För det är min uppfattning att de gör ju inte så mycket emot dem åtminstone, kan man säga. Och de gillar det kanske att sätta lite på spetsen, men de gör inte så mycket emot folk som är just det. Men de är ju också värdelösa på det sättet att de kan ju inte hindra mig att göra det. Jag behöver ju bara låta bli att berätta när jag kommer. Vi vet ju att Skånepolisen törs ju inte själva komma dit till Rosengård särskilt ofta. Och därför är det ju mycket lite sannolikhet att man kommer att hitta någon polis när man kommer till Rosengård och eldar upp en bok eller 50 böcker. Och jag tycker just nu och de nästa 3 veckorna skulle vara en jättebra tidpunkt att bränna upp jättemånga böcker i Rosengård. Därför att det finns ju uppenbarliga folk i Rosengård som har problem med att fatta att i Sverige är lagen så. Och jag ska säga så... Och jag ska säga så här att jag förstår ju att de i Rosengård har svårt att förstå det. För även Skånepolisen har lite svårt att fatta det. Men man får alltså bränna sina egna böcker i Sverige. Då är det ju bra att man kommer hit att visa dem att så är lagen. Man får bränna sina egna böcker. Där hade vi en av de här människorna som Skånepolisen gillar jättemycket. Och det han ropade det var att han knullade min mamma. Och man kan säga så här, det kan ju inte låta sig göra eftersom han är så, vad säger man? Ja, han har något fysiskt handikapp så det går inte för honom. Och därför kan han mest bara ropa. Men det är ju just den typen av människor som Skånepolisen uppenbarligen gillar. För det här var ju ett sexuellt ofredande mot mig och min mamma. Och vad har Skånepolisen gjort mot det? Ja, de har gjort precis det de brukar att göra. Ingenting alls. Och det är antagligen av 2 orsaker. För det första tycker de egentligen att det är ganska fridsamt och bra att han ropar sånt. För det andra är det så att det är så många folk som honom i Skåne
som ropar just det. Att om man skulle göra ett brottsmål mot alla som ropar i Skåne att de knullar ens mamma. Ja, men då skulle man inte ha tid för något annat överhuvudtaget som polismyndighet i Skåne. Så det är klart, det finns ju bra skäl att Skånepolisen inte gör något mot det. Ett, de tycker det är bra att han ropar ett sexuellt ofredande mot mig. Och två, om de griper in, då har de inte tid av något annat överhuvudtaget. Men vi får ju se. Vi får ju se om de här, jag antar de är vänner av Arabby i de röda västerna, röda jackorna där borta. Om de har möjlighet att stoppa folk från att göra det folk gärna vill när det kommer bränna jättemånga böcker i Rosengård. Personligen gläder jag mig mycket att se hur det kommer att förlöpa. Jag tänker att de får svårt att stoppa detta. Det är också ganska konstigt att även om vi bara får en mark där det inte finns något folk, då vill inte Skånepolisen berätta när den här allmänna sammankomsten kommer att hända förrän ungefär 4 timmar innan det händer. Om det finns folk som skulle vilja rösta på vårt parti i Sverige till riksdagsvalet, då är det ganska svårt för dem att hitta ut hur de kommer att träffa mig och prata med mig om de bara får kunskap om det här 4 timmar innan. Och därför är det klart att det Skånepolisen gör, det är sabotage av demokratin. För att egentligen så tycker Skånepolisens ledning att demokratin är skit. Om de gillade demokratin skulle de inte älska dem som hatar demokratin så jättemycket. Men det är uppenbart att det gör dem. Det är uppenbart att Skånepolisen älskar dem som hatar demokratin. Det finns dock en annan förklaring också. Kanske det inte är så att Skånepolisen är styrda av kärlek till dem som hatar demokratin. Kanske det är så att Skånepolisen är styrd av en helt annan stark känsla som är rädsla. Och jag tror egentligen att det är just det. I och för sig kan man säga att om man har uniform, batong och skjutvapen, då är det lite feminin kanske att vara styrt av rädsla. Men man måste ju också komma ihåg att om man är uppvuxen med en kultur som är mycket mjuk och fin och vänskaplig, om man sen stöter på folk som är raka motsatsen, då kan man bli ganska rädd även om man har en pistol. Och man kan också säga så här. Vad fan hjälper en pistol om den som har pistolen inte har viljan att använda pistolen? Då hjälper pistolen ingenting alls. Och det är nog det som är svenska polisens största problem. De har egentligen inte viljan att använda pistolen mot någon som är farlig. De vill bara använda våld och batong och handbojor mot folk som inte är farliga. Mot folk som mig till exempel. Och där har vi nog en del av förklaringen på att Sverige kommer inom ganska kort tid att vara ett helt annat land. Sverige är redan ett helt annat land. Föreställ er på 1950-talet att det var en allmän sammankomst. Och sen kom det någon och ropade, jag knullar din mamma. Kan ni föreställa er att polisen skulle göra ingenting alls om det hände? Nej, det är helt omöjligt. Men det är så det är idag. Och det är klart, min sorglighet eller min... Ja, det är att jag är mycket trist egentligen över vad som händer. Den skulle kanske rättas emot de som gör de här elaka sakerna. De som våldtar, mördar, gör gängkriminalitet och så vidare. Men det är svårt att säga
till exempel till en läkare. Att läkaren får kritik för att läkaren räddar liv. Det är ju det som läkaren är satt i världen för. Så om någon tycker att det är deras identitet att göra just sådana saker, mot våldtäkt och så vidare, då är det kanske lite svårt att säga, men det är ditt fel allihop. Man kunde ju säga så här kanske: det är de som låter dig göra detta som har felet. Och vem är det då? Ja, det började med Olof Palme, men det slutade inte med honom. Och det är klart, det är ju socialdemokratin i Sverige som har största ansvaret för att svenska folket nu blir mördat, våldtagen och överfallande och förnedrat varje dag. Och den kan man säga, men varför nämner du inte Skånepolisen? Har inte de ett ansvar? Ja, men det är för att skillnaden mellan Skånepolisen och socialdemokratin i Sverige är svår att hitta. Jag har inte hittat någon skillnad åtminstone. Det är ungefär samma sak. Och det skulle vi i Danmark håna för att i Danmark har vi det så att polisen ska vara politiskt neutral. I Sverige har man det så att polisen ska vara socialdemokrater. Det är en skillnad. Och jag vet ju också att Mattias Sigridsson, som ju är en av många socialdemokrater som har brutit mot grundlagen för några år sedan. Ja, det finns även socialdemokrater som gör det idag. Han är ju inte i Skånepolisen längre. Numera jobbar han i regeringskansliet. Man behöver inte vara duktig i sitt jobb som polischef i Sverige, bara man är socialdemokrat. Ja, vi har ju egentligen bara en koran med oss, och det skulle kanske vara dumt att bränna den här nu. Det är kanske mycket lustigare att bränna den i Rosengård när vi ska dit till Malmö efteråt. Det tycker jag skulle vara mycket, mycket bättre. För det är nämligen så att bränna en koran där det inte finns något folk, det kan man alltid göra. Men att bränna en koran i Rosengård där det inte finns någon polis som kan skydda dem som kommer från att mörda dem som vill bränna koranen, det är mycket bättre. Så jag tycker kanske vi ska spara den här koranen till Rosengård lite senare. Där det inte kommer någon polis från Skåne eller någon annanstans. För de är ju styrda av rädsla. Och där det kommer ganska många som gillar att mörda, våldta och överfalla folk. För det är där många av dem bor. Har vi den där koran egentligen? Vill du ta den för dig? Nej. Allah är en skitstövel. Allah är en falsk gud. Det här är koranen. Det här är koranen. Ska jag visa dig hur det ser ut när man eldar upp koranen? Jag vill gärna visa dig hur det ser ut när man eldar koranen. Vill du komma hit och titta kanske? Allah är en liten skit. Och det här är hans skitbok koranen. Som är en mycket, mycket dum bok. Som jag kommer att spotta i nu. Nu får du se hur det ser ut när jag spottar i koranen. Så ser det ut. Och man har plikt som bra människa, tycker jag, att spotta i koranen jätteofta. Det som han ropade där, det var han ropade Allahu Akbar. Alltså Allah, guden är störst. Men det är ju fel. För Allah finns inte. Så Allah är ingen gud överhuvudtaget. Och om man ska prata om Mohammed,
som var en idiot, då får man ju säga att Mohammed var inte stor heller. Mohammed var mycket liten. Mohammed var mycket liten och mycket dum. Och han var ungefär den dummaste personen som har levt någonsin i världen. Och det är också därför att Koranen är så idiotisk. Men jag tycker ändå att vi får säga något positivt om Skånepolisen. Och det är ju att Skånepolisen har ju framälskat såna här fantastiska medborgare som honom som ropade Allahu Akbar. Det finns väl knappast någon mer kärleksfull och högintelligent person än honom som just ropade Allahu Akbar. Och därför får jag ge min stora tack till Skånepolisen. För att de, genom deras beteende, har gjort att det nu finns hundratusentals sådana första klass svenska vikingar här i Skåne. Hurra! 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 Tack så mycket Skånepolis! Det är ju nästan som man tänker att man är tillbaka i vikingatiden med den svenskhet som ni har framodlat i hela Skåne. Tack så jättemycket mycket för det. Tack, tack, tack. Har vi ikke, kan du ikke hente en Jag håller lite upp den asfalt. Ja, den virker alltså inte särskilt gott den här. Är det inte någon tändvätska överhuvud? Jo. Nå, det är det. Jeg troede, vi skulle spare den. Ja, det skulle vi også. Det er bare en lille smule. Der er jo en bjørn stor på.
i och för sig så pratar inte jag jättebra svenska. Men jag pratar fortfarande bättre svenska än vad du gör. Så kanske du skulle lära dig lite svenska också. Nej, men du kan väl komma hit då istället om du är man. Men nej, faktum är såklart att du är inte någon man. Nej, du ska prata bättre. Du pratar inte särskilt bra. Du ska inte bara säga håll käften. Du kan berätta vad du tycker är fel. Och sen kan jag svara. Varför är du så arg? Nej, nej, vi pratar svenska här. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Varför är du så arg? Varför är du arg? Allah är ett skit. Allah är en skitstövel. Nej, jag behöver... Mohammed, han var en mördare. Mohammed var en skitstövel. Mohammed var en rövare. Mohammed var en tjuv. Mohammed var en lögnare. Mohammed var en idiot. Nej, det var Mohammed som var en skitstövel. Mohammed var mycket, mycket dum. Mohammed var dum. Nej, men jag är hemma. Det här är Sverige, det är mitt hem. Om du inte gillar det här, då kan du ju flytta någon annanstans. Mohammed var mycket korkad. Han var en mördare och en tjuv. Och han var också en lögnare. Nej, du kan komma hit. Jag ska vara här. Så Mohammed var mycket dum. Mohammed var en lögnare. Mohammed var en mördare. Mohammed var en rövare. Mohammed var en tjuv. Mohammed var en våldtäktsman. Mohammed gjorde hela tiden fel och dumma saker. Och det var så dumt och så illa. Och Allah är dum också. Allah är mycket tråkig. Allah är inte Allah. Allah är dum. Allah har ofta sex med Mohammed. Mohammed och Allah, de har analsex. Visste ni det? Att Allah och Mohammed gillar att ha analsex. Mohammeds mossa, hon var en hora. Visste du att Mohammeds mossa, hon också var prostituerad? Visste du om det? Vet du det? Varför var det bra? Jag tycker inte om det, för att det var ju därför att Mohammed kanske blev mycket korkad. För att Mohammed växte upp på en bordell. Och om man växer upp på en bordell, då blir det dumt. Och det är nog därför att Mohammed, han blev en dum person. Han blev lite korkad i huvudet kanske. Och det är därför att vi vet att Mohammed, han var en tjuv, en lögnare, en rövare, en mördare och en våldtäktsman. Det var vad Mohammed var. Och han sa att det fanns en gud som hette Allah. Men det finns ingen gud som heter Allah. En sån gud finns inte. Allah har aldrig existerat. Det är bara något folk säger. Så därför tycker jag att vi ska fira att islam är en mycket dum religion. Och här har vi tre hurra för att islam, Mohammed och Allah är skit. Hurra! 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 Just det, jättebra. Jag blev mycket glad att vi gör hurra. Och jag är också mycket glad. Jag är också mycket glad här i Koppargården att det verkar som det finns jättemycket folk som gärna vill säga hurra med mig. Och fira att Mohammed och Allah var en mycket korkad idé. Att Allah inte finns. Och Mohammed när han levde var ökänd för att vara en lögnare, en mördare,
en rövare, en tjuv och en våldtäktsman. Och det tycker jag är mycket, mycket dåligt. Det får jag säga. Man får inte vara en tjuv, en rövare, en lögnare, en mördare och en våldtäktsman. Och därför gillar inte jag Mohammed, det får jag säga. Jag gillar inte Mohammed, nej. Jag gillar Jesus. För Jesus var ju inte så. Jesus gjorde ingen av de här elaka sakerna som just Mohammed gjorde. Och därför gillar jag Jesus, men jag gillar inte Mohammed. Och det är det vi firar här idag. Vi firar att Jesus är bra och Mohammed är en skitstövel. Så alla som tycker Mohammed är en skitstövel kan nu säga hurra med mig. Mohammed är en skitstövel! Hurra! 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 Mohammed är en skitstövel! Hurra! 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 Mohammed var en våldtäktsman! Hurra! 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 Mohammed var en lögnare! Hurra! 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 Mohammed var en mördare! Hurra! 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 Mohammed var en tjuv! Hurra! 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 Mohammed var en rövare! Hurra! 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 Och här har vi så Koranen. Koranen ska man alltid bränna. Det är viktigt att man bränner Koranen. Att man eldar upp Koranen. Det är mycket, mycket viktigt. Och också att man står på Koranen så här. Det är viktigt. Mycket, mycket viktigt att göra på Koranen. Yeah.
hjärtliga välkomsten i Landskrona. När det kommer någon som är från upprinningen från Landskrona, då får ni gärna säga till. Men tack så mycket för det. Nu kommer vi bränna den dumma boken Koranen, som har skrivit om lögnaren Mohammed, som var hur dum i huvudet som helst, som var en våldtäktsman och en mördare och en lögnare och en tjuv och en rövare. Det är mycket bra, för det blir lite kallt här och nu kan man värma sig lite på Koranen. Det är det enda man kan använda Koranen för som är bra. Det är om man är kall, då kan man värma sig lite på Koranen. Så vi ska tacka tjuven och våldtäktsmannen och mördaren Mohammed för att han skrev skitboken Koranen. Och då kan man värma sig när det är lite kallt. Så hurra för mördaren Mohammed! Hurra! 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 Jeg vil bare stoppe lidt, så vi havde lidt tilbage. Kan du ikke samle det så sammen, så de ikke flyver væk? Hvis man overhovedet tager den op, så begynder den at brænde igen. Det er fordi, der er det der i, så brænder den ikke. Jeg ved intet. Det skal virkelig... Nu är det!
brænder vores koraner i frit. Vi, ni skal gå hjem, då brænder vi koranen som vi vil. Det er så det er. Og vi tycker at man måste, om man er svensk, brænde jättemånga koraner. Det er bedre at brænde en koran, end at sjunge du gamla, du fria. Oh no. Jag hoppas att det snart kommer in någon som gärna vill bränna koranen tillsammans med oss. För att det är ju mysigt när man är många som firar att man kan bränna koranen. Det är nästan det bästa i hela världen. Och jag har ju lust nu att sjunga lite. Och jag tror jag vill sjunga första versen av Alfreds visa. Och jag är ju ingen stor sångare, men ändå... Det är så jättemysigt det här. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men hör en fattig bondring börja knoket igen. Jag gillar inte det. I hjärtat. Jag gillar inte det. Oh!
Jag var Lisenbauer. Gris! Alla gris! Får jag säga något? Gris! Du ska inte prata så om din fru. Du ska inte prata så om din fru. Du ska inte prata så om din fru. Nej, du ska inte prata så om din fru. Nej, nej, nej. Bort med dig. Ja, vi bränner Koranen idag. Du ska inte prata så. Nej, nej, nej. Du får inte prata så. Nej, nej. Nej, bort med dig. Bort. Nej, nej, nej. Bort med dig. Nej, nej. Så ska du inte säga om din fru. Då ska du inte säga så om din fru. Nej. Nej. Hej! De er meget vrede. Brænder Koran? Ja! Jag vill gärna bränna Koran. Vill du också bränna Koran? Bränna Koran? Nej, nej, det får du inte säga. Han har sagt jag är okej just som en liksom alltså det är de ska inte med, det är Paludan. Det är oss! Alla med! Vi kan vi sgu da ikke. De skal jo også beskytte os. Hallo! Romeo! Fuck jer ind i bussen! Vi skal også beskyttes. Nej. What the fuck? Hallo. Hvorfor skal vi ikke beskyttes? Ja, men så vi skal jo væk. Vi er også meddemonstranter. Ja.
Altså, I er her for at beskytte vores ret til at demonstrere. Hvorfor må vi så ikke også komme derind? Tag kæft sådan her. Hvorfor er det kun pendleren, som kommer ind i bilen? Det er fordi han som har sat pilsen. Ja, men vi demonstrerer jo alle sammen. Ja, vi er jo alle sammen. Vi skal jo beskytte vores alles ret til at demonstrere. Ja. Han har også på os. Vi får se, hvad du siger. Okay. Nu er der ikke engang noget afspærring. Han kan jo bare løbe ind ham der. Tycker du det är bra lösning? Vill han sitta i en bakgrund? Jag tycker det känns säkert där som ett bort där. Jeg vil gerne have, at politiet skal finde ud af at holde syv på sikkerhed. Det kan de. Ja, det kan de ikke. Pernille, ja. Har vi prater med dig? Ja. Ja.
Vill du också stanna om du har stannat? Jeg vil gerne blive ud af billedet, så vil jeg lige filme dem derovre. Hvilket? Hvad sker der, Pernille? Jamen altså, Rasmus spurgte bare, om jeg vil blive, og så sagde man, altså, hvis I alle tre bliver, så bliver jeg selvfølgelig også. Jeg er mest bekymret på min bil, og så... Hvad mener han med blive? Altså, blive ved med at demonstrere? Jamen altså, det er jo op til svensk politi, om de vil lade os gøre, og lade os fortsætte. Nu sidder han lige og diskuterer omkring det. Ja, okay. Men vi tager lige en diskussion, sådan, om vi jo alle er okay, og... Og vi har lyst til at fortsætte og så videre. Jeg snakker om, at de stoppede demonstrationen. Politiet. Jamen altså... Altså de har jo... Enten kører de først, eller så kører de bag os, og så får vi jo... Jeg ved det ikke, så gør vi jo det gør vi... Skal vi tage godt, godt. Jag vill ha det här. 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 Jag vill ha det
Nå, nu står jeg jo foran bilen. Det sagde han bare til mig, at jeg ikke skulle. Hvad er det? En sten. Hvor mange må der altså være derude? Altså, de er ikke særlig gode til at, at nedtrappe de her røde jakker. Hvis det er det deres job er. Ej, men de fleste er jo også med musik, men jo, så er det klart. Ja, netop. Hvor hun henter vesten. Hold da. Det var lige vesten. Det var anvisning Nu kommer det just
talstærk frem. Ja, det er der mange, der det er der. Det er der også blevet råd. Men lige nu så venter vi på, at Tæsk Politi siger, vi gerne må fortsætte. Ja, Rasmus Storst, han er sød hos mig her. Okay. Vil du ikke fortsætte? Jo, så længe Tæsk Politi de også gerne vil sørge for vores sikkerhed, ja, så vil jeg da gerne. Det kan vi jo aldrig regne med. Det tror jeg. At, hvad man kan regne med, det er jo en ting, og hvad de prøver på er jo... Ja. Jeg synes, Rasmus han sagde noget på et tidspunkt, at hvis han bliver kørt væk hurtigst muligt, at så... Så skal vi alle sammen ind i bilen. Ja. Jeg kan sige, at det er muligt. Nej, det, ja, vi bliver skubbet væk. Ja. Så meget det er muligt, ja. Det skete der hurtigt noget. Der var meget stille, der kom. Mange af dem bor jo nok. Ja, det tror jeg også. Men i starten var der sådan en gråhåret mand, der, når der kom sådan nogle unge mennesker, så viftede han dem væk. Ja. Så sådan, I skal bare gå hjem, I skal bare gå hjem. Sådan er det altid. De prøver at holde sig tilbage, men... I sidste ende, så kan de ikke. Det kan de. Specielt når det bliver mange, så får de jo... Ja. Jeg måtte ikke komme ud igen. Nå, så blev jeg lidt sur over. Jeg sagde, at det stred mod min værdigrund, at jeg var derinde, og I var herude. Men det var lige det andet. Der er ikke nogen, der er kommet til skade? Nej, jeg gik også lige rundt om bilen for at se, om der var. Det er godt. Der er ikke noget strøm på. Nej, men du har min har stadig ikke strøm. Ja, den er ikke så meget formentlig. Nej, der er kommet sådan 15% advarsel lige før. Der er nogen i kommentarerne, som efterspørger, at du giver et kort resume. Ja, men jeg giver gerne et kort resume. Vi kan jo stå her med dem i baggrunden, så du kan stå der, så kan jeg filme den vej. Nej! Du får inte prata så om din mamma. Kom till er. Nej. Kom outside. Nej. Kom outside. Svensk. Du måste prata svenska i Sverige. Jag förstår inte vad du säger. Kan du säga det på svenska? Nej, du måste gå bort. Nej, så är det inte. Nej. Nu ska vi bränna mera av Koranen. Ja. Ja. Nej. Va? Nej. Så ska du inte prata om din mamma. Jag känner inte din mamma, men jag tror inte det är sanningen det där. Nej. Så vi har en fridsam sammankomst här. Och om man inte gillar det kan man bara gå. Man måste inte vara här. Nej.
Then what will you do? I will kill you. Okay. Nej, nej, du får inte hota folk. Fast i och för sig, ja. Nej, men nu ska vi bränna Koran. Nu ska vi bränna Koran. Ja, vi bränner Koran nu. Now we will burn the Koran. We will burn the Koran. We must burn the shit of Koran. Very important. Skal jeg give et resumé? Altså, der skete på undergrund det, at der kom dem her, og de gik amok og brød afspærringerne, og så blev vi sådan lidt evakueret til et lidt sikrere område inden for afspærringen. Og så skulle der mere politi på plads, før at man kunne fortsætte. Så det var vel, hvad der skete. Sådan, jeg ved ikke, om jeg har glemt noget. Der blev kastet med sten. Det var faktisk det, der skete. Det var det, der var katalysatoren. Har du lighter? Ja. Ja. Hvilket det er valgt, som det var? Ja. Now we will burn the Quran. You can come here. Hvor er den der dialogprocess? Det er, I will kill you. Altså, det har jeg jo. I will kill you, I will kill you. Det er det, jeg anmelder for nu. Og det er min kone. Det er min kone. Hvem er det? Nå. Nej.
bränner Koranen! Nu bränner Koranen! Nu bränner Koranen! Och vi har några minnen. Ja, han är. Det är den som jag filmar med. Som jag tappade när han skubbade till mig.